Välkommen till detta webbinar som fokuserar på Microsofts ekosystem och hur de arbetar med sina partners, dess tillväxt och hur de tar det till marknaden i Sverige. Under våren gjorde IDC en global survey för Microsoft tillsammans med över 50 intervjuer med Microsofts europeiska partners. I detta webbinar kommer vi att presentera en del av de resultaten plus lite bakgrund kring marknadsutvecklingen i Sverige och i Norden. Vi vill kunna ge er ett perspektiv kring Microsofts ekosystem och vilka möjligheter det ger. Inte bara från perspektivet från just Microsoft, utan hur man bör arbeta med en så stark och dominerande spelare för att nå tillväxt och ökad lönsamhet. Jag heter Martin Sundblad. Jag är analytiker på IDC. Jag täcker i min research framför allt den nordiska marknaden kring processer, enterprise applications, ERP, CRM, supply chain och så vidare. Det här webbinariet har tagits fram tillsammans med IDC:s grupp som fokuserar på partnersamarbete, framför allt med Stuart Wilson som leder det arbetet. Partnering och samarbete i värdekedjan har visat sig avgörande för framgångsrika digitaliseringsprojekt och för att kunna ta teknologin till marknad. Framgången har lett till en hel del innovation. En hel del nya partnermodeller har kommit fram för att bygga de här ekosystemen. Och allt fler ser att samarbete i värdekedjor, en tydlig rollfördelning, det ger mer för alla parter i det här ekosystemet. Hur en partner arbetar och skapar engagemang med ledande leverantörer som Microsoft har blivit en naturlig del av att skapa framgång i affärer. Vi kommer under den här presentationen att arbeta med fyra områden. Vi startar med Microsofts position på marknaden och i partnerarbetet. Och vi kommer att utgå från det data och den analys som vi har gjort i IDC:s partnersurvey och i den survey som vi gjorde tillsammans med Microsoft. Vi kommer också se på hur marknaden och kundattityder utvecklas och utvecklats under de närmaste åren. Och därefter så kommer vi att gå över till att se vilka affärsmodeller som partners generellt arbetar efter och vilken påverkan det har på det ekonomiska utfallet. Och slutligen så kommer vi att ta upp några avgörande rekommendationer utifrån vår analys och vår data. Om vi börjar med Microsofts position i Norden och Europa. Och så ska vi se på hur trenderna påverkas utav den osäkerhet som vi har i omvärlden. Den här informationen kommer från IDC:s partnersurvey. Den genomfördes i perioden juni till september 2022. Där var det mer än 800 partners över hela Europa som deltog. Stor spridning på affärsmodeller och sätt att gå till marknaden. Det vi genomgående ser, det är ett starkt momentum för Microsoft vad gäller antal partners som arbetar med dem, men också i termer utav vilket commitment, vilket engagemang som dessa partners har gentemot Microsoft. Totalt sett har 53%, jag vill säga mer än hälften av alla presentiva partners som intervjuade, de är deltagare redan i Microsofts partnerprogram. Av dessa säger 50% att Microsoft är den mest strategiska leverantörspartnern, är nummer ett. Det här är ju viktig statistik eftersom det är evidens för hur man ser på Microsoft, vilket slags commitment man är beredd för att ge till just Microsoft. Också så visar den här undersökningen att momentumet kommer att växa. Bland de partners som inte arbetar med Microsoft för närvarande så sa 14% att Microsoft skulle vara förstahandsval när och om de utökar sin partnerportfölj. Ja, och det som driver det här, det är förstås dels Microsofts portfölj som kontinuerligt växer och i funktionalitet och bredd. Dels förstås Microsofts genomslag och footprint hos kunderna. Men också de affärsmöjligheter som genereras för Microsofts partners. Microsoft har, liksom flera andra tunga teknikleverantörer, en stark position och en stark partnersamarbete. Totalt så omfattar den här undersökningen som IDC gjorde med Microsoft 774 beslutsfattare globalt. 288 av dem
kom från Europa. I den här undersökningen så är det tydligt att framgång inte kommer automatiskt. Beroende på om man har lagt upp sitt engagemang med Microsoft så får man olika utfall. För att kunna typifiera det här så delade vi upp engagemanget i tre olika typer. Och så räknade vi för varje dollar, euro eller krona som en kund spenderar på Microsoft-produkter. Så räknade vi på vilken hävstång ger det för de partners som deltar och levererar de här produkterna. Och vi kunde se då att partners genererar en multipel och den här multipeln var beroende på om de sålde egen programvara, egna tjänstekoncept, egna konsulttjänster eller om de fokuserade på att vara återförsäljare. Eftersom Microsofts ekosystem av partners är stort och mångfacetterat så blir den här mixen av de här tre rollerna, den blir avgörande för vilken hävstång och vilken multipel du kan få på ditt samarbete med Microsoft. Det undersökningen visar är att en Microsoft-partner får bättre hävstång om den har egna produkter eller egna tjänstekoncept, ett eget intellectual property om man så vill, ett eget IP. Om man som Microsoft-partner fokuserar och prioriterar på Microsoft ger det också bättre marginaler och högre tillväxt. Partners som har kompletterande programvara eller är tjänsteleverantör har bättre marginaler också än det rena återförsäljarverksamheten. Också så visar vi att partners som investerar tydligt och medvetet i eget intellectual property lyckas bäst. Och med en strategi där man säljer gemensamt med Microsoft, en slags co-selling, så också sannolikheten att lyckas högre. Vad innebär det då att man får ett bättre ekonomiskt utbyte? Ja, i undersökningen så fick deltagarna svara på vilken affärsmodell de framförallt använde. Om de i huvudsak var återförsäljare, tjänsteleverantörer eller utvecklare. Och om man då till exempel hade 30% av intäkt från återförsäljarledet, 40% från tjänster och 30% från programvara, ja då klassades det här som en tjänstebaserad leverantör. I det här så visar vi att för varje dollar, euro eller krona i intäkt för Microsoft-produkter och Microsoft-tjänster så kan en partner generera en multipel. Och storleken på den hävstången, på den multipel, beror på vilken typ av partneraktivitet man ägnar sig åt. Tjänstebaserade partners genererar i genomsnitt $5.75 på varje dollar som kunden spenderar på Microsoft-produkter och tjänster. Programvarubaserade partners tjänar motsvarande $7.86. Motsvarande siffra för en ren återförsäljarverksamhet är $2.21. Många av er som är partners har redan insett detta och har förstått att ett ökat innehåll i form av tjänster, tjänstekoncept, eget IP ökar värdet för kunden, ökar tillväxt och marginal för er som partner. Så långt sammanfattningen. Om vi sätter det här i ett sammanhang av övergripande trender så har vi en osäker värld. Under 2022 har vi sett den osäkerheten öka. Vi behöver sätta alla våra rekommendationer, alla de trender som vi har i ett sammanhang av övergripande utveckling av IT-investeringar i Sverige, Norden och Europa. Det är nog ingen nyhet att vi förväntar oss en recession inom de närmaste 6 månaderna. Osäkerheten har ökat. 50% av er förväntar sig till och med en negativ BNP-utveckling under 2023. 61% av er planerar för en recession. Vad som dock är annorlunda jämfört med tidigare recessioner, det är att IT-investeringarna fortsätter att vara starka. Teknologisektorn växer. Digitaliseringen av företag och samhälle är fortsatt stark. Behovet av teknik och kunskap fortsätter att öka mer än motsvarande BNP. I Sverige, i Norden och i Europa fortsätter investeringarna att växa mer än BNP. Det var mycket tydligt under den första covid-perioden då BNP sjönk. Men IT-investeringarna fortfarande steg. Digitaliseringen av företag och samhälle har visat sig vara ett sätt att bygga uthållighet och motståndskraft i en osäkerhetsperiod.
osäker värld. Därför förväntar vi oss att de kommer att fortsätta att stiga. Det har blivit ett av de främsta sätten att öka effektivitet, att förbättra konkurrenskraft och för att förbättra kundupplevelsen, både för kunder och för medborgare. Så vi på IDC, vi förväntar oss att IT-marknaden i Sverige kommer att växa med 10,4% årligen fram till 2026. Det är en fenomenal kraft. Av de här tre kategorierna så växer programvara mest av hårdvara, tjänster och programvara. Den har visat sig vara ett av de mest effektiva verktygen för standardisering, effektivisering och fokusering av verksamhet. De partners som kan få en hävstång på utvecklingen på programvarusidan är också de som får bäst tillväxt under de närmaste 5 åren. Publika molntjänster, som vi högersidan visar, är ett annat område med mycket stark tillväxt. Det frigör resurser. Det har visat sig minska kostnaderna. Det har ökat flexibiliteten i IT och i verksamheten. 23% dålig tillväxt är mycket, mycket stark. Som ni ser så är software as a service den största kategorin. Medan platform as a service, som naturligtvis under trycket av den molnbaserade tjänsteutvecklingen, är den som växer snabbast. Det är naturligt att kundernas krav och förändrade behov förändrar partnerrollen. Utmaningen är ofta att förstå, kunna orka hänga med i förändringarna på kundsidan. De partner som vi har pratat med i Sverige vittnar om kundanpassning, om flexibilitet, men också om standardisering, behov av tydliga paketerade tjänster som går att dela med andra kunder och som är effektiva för kunden över tid. Det är också så att många IT-avdelningar går igenom en förändring i sin tur. Vi har naturligtvis genomgått och genomgår och kommer att genomgå en enorm förändring av vår verksamhet. IT och digitalisering håller på att bli en naturlig del av affär, en naturlig del av verksamheten. IT-avdelningen går därmed från att vara en supportorganisation till att vara, eller i vissa fall då försöka vara, en del av en föränderlig affär. Det här innebär ju att ni som partners har en uppgift. IT-avdelningen är ofta er kund. Ni har en uppgift att stötta den. I förlängningen att stötta IT-avdelningen att supporta kundens affär. Kundnyttan är då inte längre bara kundnytta för din direkta kund, utan för din kundskund och så vidare och så vidare. Om vi kan återgå till de konkreta åtgärderna så är naturligtvis grundbehovet hos kunderna detsamma. Vi har i långa tider behövt effektivitet, rörlighet, resultat. Det har vi nu, det kommer vi ha i framtiden. De plattformar som levereras, de tjänster och produkter som kompletterar de plattformarna, de ska kunna leverera naturligtvis på de här tre nyckelfaktorerna. Det är fundamentalt. Det som kunderna frågar efter i tillägg är ett samarbete som adderar värde långsiktigt. Och att ni som partners och leverantörer blir en del av deras värdekedja. Att ni kan se längre än till den mest närliggande leveransen. Norden kommer mer än 40% av partnerintäkten från branschspecifika lösningar. Resterande 59% från mera branschgemeriska produkter och tjänster. Branschkunskap och branschanpassning växer och kommer att vara viktigt i framtiden. Högersidan talar om molntjänster, publika såväl som privata. De kommer nämligen att vara basen för kundernas digitala transformation. Och vi ser att det kommer att bli ett måste för er som partner till Microsoft att relatera till den här utvecklingen. Anpassa ert utbud, både vad gäller branschkunskap och vad gäller kunskap om molntjänster. Framgången och fokuset hos Microsofts partners är tydligt. Mer än 80% ökade sin intäkt i Microsoft-relaterade produkter i 2021. Och närmare 90% förväntar sig en Microsoft-relaterad intäkt
sökning i 2022. Det här talar sitt tydliga språk. Det finns en dominans här som ger nytta för er som partners i tillväxt över tid. Tydliga spel kanske när vi ser på publika molntjänster. JAS, PAS, SAS. Här finns en stark efterfrågan hos kunderna. En tydlig uppsida för er som partners. I tillägg kommer möjligheterna för upsell utav övriga tjänster. När värdet av leveransen ökar, ökar förtroendet. Därmed ökar också kundvärde och upsell. Så det vi kallar för aktiviteter i den här bilden, det är en renodling av de olika rollerna. Återförsäljare, tjänsteleverantör och produkt- och tjänsteutvecklare. Sälj i det här fallet är den renodlade återförsäljarverksamheten. Tjänst är den rena tjänsteleveransen. Och utveckla är leverans av egenutvecklad programvara eller tjänstekoncept. De flesta av er har den största intäkten på tjänstesidan. Men det som är viktigt i det här budskapet, det är att de flesta av er har lärt er att kombinera flera roller och har sett hävstången i att kombinera det. 30% av er arbetar med alla tre kategorierna samtidigt. Det är en tydlig och markant utveckling jämfört med tidigare år när partnermodellerna var mer renodlade. Så, vad innebär då de här affärsmodellerna, de här aktiviteterna, de här rollerna som ni arbetar med? Vi ska gå till ett lite bredare europeiskt perspektiv för att få en tydlig trend. Undersökningen visar helt klart att olika affärsmodeller ger olika hävstång på resultat och tillväxt. En partner som har ett högre inslag av egen IP, alltså egna programvaruprodukter, egna tjänstekoncept, tenderar att få en högre marginal. Tjänste- och programvarufokuserade partners i Europa är mer lönsamma och genererar typiskt sett 26%, 32% bruttomarginal jämfört med 18% för den rena återförsäljaraktiviteten. Tillväxten är också högre för partners som fokuserar på tjänster och programvara, särskilt för programvarufokuserade verksamheter. 43% är förväntat 2022. Så visar undersökningen också klart att partners som är investerade i eget IP får ett bättre ekonomiskt utfall. Hur mycket man då ska investera? Ja, här har vi en tydlig indikation. Partners som investerar mer än 10% av sin intäkt i eget IP får bättre tillväxt än de som har lägre nivå på investeringarna. Det var en högre utväxling under 2021 och en än högre förväntad utväxling under 2022. Det här är ingen nyhet för många av er. Vi har redan fått en påverkan på er som partners. Som vi ser i våra intervjuer i form av förändringar hos er i strategi och i roadmap. Nå, det må vara enkelt att säga att man ska investera i en egen IP. Men här är det ju viktigt att man förstår vilken typ av produkt, av vilken typ av tjänst man investerar i, och det beror förstås på vilken verksamhet har jag, vilken kompetens har jag, vilken kunskap har jag i organisationen, vilka kunder, vilka kundgrupper är det jag har och vilka kundgrupper vill jag ha. Det som är vanligast förekommande är att man bygger ut och formaliserar sin rådgivning och sina IT-tjänster. Ett SaaS-erbjudande, det är vanligt. Både att ni som partner erbjuder er på er programvara och att ni samarbetar med programvaruleverantörer för att man ska kunna erbjuda en SaaS-plattform. Nyckeln är ju då att man får en återkommande, stabil och standardiserad intäkt. En recurring revenue om man så vill. Här faller ju ofta valet på att utveckla egna programvarukoncept, antingen som färdiga produkter som marknadsförs och säljs, eller som acceleratorer och som inslag i tjänsteleveransen. Vad som blir tydligt i vår undersökning och analys, det är att engagemang och commitment ger resultat. Partners med
djupare och mer långsiktig commitment för Microsoft får bättre utväxling på sin investering. De har en högre förväntan på marginal och tillväxt. Som ni ser på vänstra sidan, parter som är mer än 75% av sina totala intäkter från Microsoft-relaterad affär, de har en bruttomarginal på 30% på den affär. Medan de som har mindre än 25% av total intäkt från Microsoft-relaterad affär har bara 15% i bruttomarginal. Storyn är liknande vad det gäller tillväxtsiffrorna. Ju djupare engagemang du har, desto högre är förväntan på tillväxt under 2022. Förutom att det här är ett argument för engagemang och commitment, så visar det på värdet av ekosystem och värdekedjor. Vi har sett ett otal undersökningar att tiden för ensam är stark, där du har kontroll över hela din värdekedja, den tiden håller på att löpa ut. Över hela Europa ser vi hur produkt- och tjänsteleverantörer har insett värdet av samarbete och partnerskap, både i värdekedja och tillsammans med kunderna. Din kund har alltid i sin tur en kund. Och för den som får till stånd ett fungerande ekosystem blir det lättare att fokusera och skapa lönsamhet över tid. Det som också påverkar tillväxt är på vilket sätt du som partner går till marknaden tillsammans med Microsoft. De partner som har starkare engagemang tenderar att samsälja, att använda Microsoft-resurser för co-sell. Ja, det här bygger naturligtvis på ett givande tagande. Microsoft investerar förstås sina säljresurser bäst hos de partners som visar engagemang, commitment och resultat. I slutändan visar undersökningen att de partners som har en fungerande co-sell får också en högre tillväxt, både 2021 och en förväntat för 2022. Det här bygger på det ökade värde man får ut från kunden. Man hamnar närmare kundens verksamhet och behov. Förtroendet som byggs till kund och till Microsoft ger enklare vägar till nya projekt. Det här är också någonting som kommer fram i våra intervjuer och samtal med och med era kunder. Då är det dags för summering. Vilket värde som faktiskt det här ekosystemet och partnerskapet genererar. Den första poängen vi skulle vilja göra är den ni hört genom hela presentationen. Commitment och engagemang, det spelar roll. Nu och framöver. Det ger uppenbara resultat. Det ger ett närmare förhållande till Microsoft. Det ger också tydlighet och synlighet i Microsofts organisation. En stor del av intäkterna kommer också från specialisering på bransch och teknologi. Vi har visat att partners tjänar på specialisering. Co-selling har visat sig ge betydligt bättre resultat. Men det kräver ett arbete i förtroende och öppenhet. Microsoft har en dedikerad partnerstrategi. För Microsoft går dess intäkter och de intäkter och momentum som ni som partners genererar, det går hand i hand. Det innebär att som partner kommer man att möta både stöd och krav. Men framför allt en möjlighet att bygga verksamhet, kunskap och affär. De här partnerprogrammen är inte statiska. De kommer att utvecklas över tid i takt med att teknik och innovation utvecklas. Det är naturligtvis både en fördel men också en utmaning. Den stora fördelen är att samarbetet kommer att utvecklas i takt med vad dina kunder behöver. Men en så stark spelare som Microsoft innebär stora möjligheter men ställer också vissa krav. Du får en större hävstång om du investerar, engagerar din verksamhet i ditt partnerskap. Oavsett om du satsar på molntjänster, programvaruutveckling eller tjänsteutveckling. I slutänden vill vi ge fyra rekommendationer för att kunna maximera nyttan med partnerskap med Microsoft. Först och viktigast är förstås att du har en klar uppfattning om din affär och ditt syfte med partnerskapet. Men nummer ett, relationen, engagemanget och commitment är avgörande för vilken hävstång du får på partnerskapet. Oavsett vilken affärsmodell du har eller du tänker dig, så behöver du bygga en kunskap och en affär baserad på Microsoft Cloud. Det är vad dina kunder kommer att förvänta sig. Du ska ha kapacitet och kunskap för att kunna ge råd kring användning av Microsoft Cloud. För det tredje
är då att utveckla ett eget IP. Må vara genom produkter, må vara genom tjänstekoncept. Det ger en bättre hävstång i intäkt, marginal och kundnytta. Och för det fjärde, Microsofts ekosystem och förmåga till co-selling och samarbete kan bli avgörande för din affär. Med det så vill jag tacka för att ni var med oss på det här webbinariet. Vi har naturligtvis mycket mer detaljer kring den här och andra undersökningar kring vad vi rekommenderar för Microsoft Partners eller mycket annan research som kan vara relevant för er. Tveka i så fall inte att ta kontakt med mig eller med Stuart Wilson som är ansvarig hos oss för vårt partnering och ekosystem research. Tack!